kan vinna 1,5 miljoner norska kronor. Det här är Oslo Grand Prix 2014. Då blir vägen nummer 6, Mr. XF Royal, försöker ta täten, kommer inte förbi nummer 3, BBS Sugar Knight, som är i ledning. Den norsk tränade BBS Sugar Knight i täten, samtidigt som Raja Mirci galopperar. Galopp för Raja Mirci, ner rygg på ledaren, galopp nu också för nummer 5, Roald Lopin, som hittar stilen i runt den första kurvan. Som två invändigt finns nummer 6, Mr. XF Royal. Först i andra spår, nummer 2, Giuliano Rax, andra ytter för nummer 9, Yngve Wäderpan. Edson Bato har tättat sig ut som från 3 inner, men ut i andra spår och testa för täten. Ja, det tror jag är lönlöst. 1,09,3 första 500 meterna och Solvato kvar som etta i andra spår, samtidigt som BBS Sugar Knight är i ledning. Och håll i er alla storstjärnor, nu får ni verkligen bekänna färg. BBS Sugar Knight, pickfette efter öppningen. Ja, det är han, och det vore bra om han lugnar ner sig lite, men han ser mest bara pigg ut. Han ser inte helt surt egentligen, men pigg är han. Jag gärna spår nummer 10, Nekter i 3-4, gärna spår nummer 7, Rejana Mirci. Jublet möter BBS Sugar Knight samtidigt som han varvar. Klockan stannar på 1.10,8, första 1000. Och då har Björn Goop passat på att byta till sig dödspositionen med nummer 10, Nekter i 3. En suverän taktik kvar, känns det som. Absolut, Giuliano Rax låg utan på ledan och ville ju ha dragare på förbånen, att ingen annan tog det initiativet före. Han vann i nitloppet med Timo K, ska nu vinna Oslo Grand Prix. Från kö lämnar Jorma Kontio köposition med nummer 7, Raja Mirci, med som tvåa i tredje spår nummer 5, Roald Lopin. Och Philippe Dojan satt kvar i andra spår med nummer 9, Yneve Adepa, och är på väg att köra bort sina chanser. 3 PBS Sugar Knight är i täten. Halva längden före nummer 10, Matt Delin 3, 1500 meter efter 1,12,4. Yneve Adepa hittar ut som tvåa i tredje spår. Ja, jag vet inte hur det gick till egentligen, men det gjorde han i alla fall. Raja Mirci leder avancemanget i tredje spår. Björn Goop, han tittar vad han har konkurrenterna. Har han koll på nummer 3 BBS Sugar Knight? Absolut. Mäktig i pre, sätter nu farten, avgör omgående gentemot nummer 3 BBS Sugar Knight. Vad kan de andra? Kom på galoppera, galoppera. Men kom galoppen för en mäktig i pre, just som han såg ut att avgjort. Vi ställer den andra fransktränaren efter nummer 9, Yngve Adepa. Invändigt BBS Sugar Knight, kommer Yngve Adepa, som är på väg att avgöra loppet utom 8 support. Justice närmar sig, men den kommer inte att nå. Nummer 9, Yngve Adepa, seger till Frankrike, Philippe Dojan. Här har vi vinnaren av Oslo Grand Prix 2014, och en fin gest från Philippe Dojan, och Geir Vegard Gundersen som skakar hand efter målgången i Oslo Grand Prix 2014. Yngve Adepa, vinnare. Men hur hade det gått om fullmaktiga det såg ju kontrollerat ut då faktiskt, men han började att tappa travet utgången av sista svängen, och sen var det olyckligt att inte skulle hoppa. Så smärtsamt. Ullmack, det är prekar och gerar bort sina chanser in på upploppet just när han såg ut att ha avgjort gentemot BBS Sugar Knight, och segern till en annan fransman, Yves Dupont. Ja, en mycket fin häst som har gjort det riktigt, riktigt bra. Solvato gjorde också en fantastiskt bra avslutning. Preliminär segertid 1.12 plankt. Och är de starka på intrycket så här spontant efter målgången? Ja, det är väl intrycket är ju att jag tror att Björns häst hoppade bort segern. Det såg också ut i alla fall. Men av någon anledning tappade han travet, och möjligen barfota gick han idag, att inte det funkade då hela loppet. Och ingen tvekan om vilken som var folkets favorit, BBS Sugar Knight, som spetsade och ledde länge. Vad säger du om honom totalt sett? Ja, men totalt, jag tror att han var trea i mål, och det är väl ändå väldigt, väldigt bra. Vad än han var där, så tycker jag att det är väldigt bra. Det är första gången han möter den här kategorin hästar, och gör det ju faktiskt väldigt, väldigt bra. Han har ju nyss varit i bronsdivisionen, eller kanske strax under den till och med. Och så måste man ju påpeka den här Mirci en gång som galopperade i inledningen, tappade mark, tappade position och är tillbaka. Ja. Han blev störd i första svängen, Raja Mirci, av den andra fransmannen. Jocke, Raffe, varsågoda.